Örjan Sundberg, Degerfors juniorlag. Du har 2 månader kvar på kontraktet. Vad känner du? Känner du efter dagens träning? Du har nu flyttat till Karlstad. Har du även bytt klubb då, eller varför flyttar du till Karlstad? Du gjorde en ganska bra träning idag tycker jag. Vad var det vi jobbade med idag som du tyckte var bra? Du hade bra fart. Du hade bra fart idag i fötterna. Ditt målvaktsspel. Tack. Men du, jag tycker du gjorde väldigt fina, hade bra rörelser med kroppen idag. Okej. Ja. Ja, men tack då. Tack.